Det har blivit dags för en ny film om hjälten Carl Hamilton. Den här heter I nationens intresse och är baserad på Jan Guillous roman med samma namn. Och på galapremiären på Bio Sergel var många nyfikna på filmen och kanske speciellt den nya Hamilton, nämligen Mikael Persbrandt. Jag tycker det ska bli jättespännande. Det verkar ju som de har slagit på stora trumman här och lite nyfiken på Persbrandts nya kropp också är man ju. Ja, han har ju verkligen legat i hårdträning. Vad tror du om resultatet då? Det ser ju bra ut på bilden i alla fall. Bilder kan man ju aldrig riktigt lita på nu för tiden, så nu får vi se. Live får vi se. Ja, Persbrandt är ju en väldigt stark skådespelarprofil och som hårt tränat och sådär. Så att han har ju en lite speciell stil och det tror jag han tänker ta med sig till Hamilton. Hur menar du en speciell stil? Jo, men det är liksom en tuff kille, Gunvald och allt det här. Så att nu blir det liksom, nu blir Gunvald Hamilton här, det är cool. Han är alltså den femte Hamilton nu, så han har fyra andra föregångare att snägla på. Och då måste han göra det på ett annat sätt. Och jag kan säga så här, att han gör en blandning mellan Stefan Sauk och Stellan Skarsgård. Huvudpersonen för kvällen var såklart på plats och han hävdade att han inte var det minsta nervös inför filmen. Nej, det är inte faktiskt. Jag tror att vi har gjort ett rätt schysst jobb. Vad var det som fick dig intresserad av Hamilton från första början när du gick in i det här? Det var bara ett ballt jobb. Det är kul att leka lite med picadoller. Hur har inspelningarna varit då? Jag har hört att det har varit väldigt mycket hård träning för din del. Ja, jag har hört att jag har fått en ny superkropp. Jag vet inte. Det där får ni andra hålla på med. Men har det varit ovanligt tufft skulle du säga på inspelningarna? Nej. Antingen är det tufft för själen eller så är det tufft för kroppen. Det här var tufft för kroppen. Men det var kul. Får man fråga om du har lyckats hålla kvar den här fysiken då som du ådrog dig? Om man ska säga. Svar ja. Vad är dina bästa träningstips? Gå till gymmet.